och välkomna till ännu en ny vlogg här på kanalen. Vlogg 32, nej 33, 33 tror jag. Vi ska dra ut och ta lite bilder som jag och Olle gjorde förra veckan. Jag tyckte det var liksom ett bra koncept att liksom gå runt, ta lite bilder, filma lite b-roll. Ja. Och jag har världens bästa lighting source. Eftersom att när man inte har studielampor, då gör man så här, man tar sin dator, sätter upp den så här, tar en vit bild, skriver till Photoshop, sätter upp på båda skärmarna och så har du två softbox. Det är en sak som är så sjukt störande just nu. Casey lägger upp lite vloggar nu och säger att han är i Finland. Och Finland är ju relativt nära Sverige så att säga. Och jag tycker att... Ja, det är så jävla... Du vet den där känslan så här inombords, man bara vill åka någonstans. Jag vill åka till Finland just nu och träffa Casey. Men jag har inga pengar. Åh! Jag vet inte varför jag gillar det här stället så sjukt mycket. Det är liksom ett industriområde, liksom lite ruffigt. Det är liksom en typ bensinstation i ingenstans här. Och ja, det är lite ruffigt. Tänkte ta lite kort på den här bensinstationen och kolla hur det blir. Jag har ett tak som jag brukar klättrar upp på ibland som ligger här i industriområdet, som är ganska coolt. Man kan få lite snygga timelapses därifrån. Jag ska kolla. Det är liksom en grind som man behöver antingen är det, ofta är den öppen, ibland är den låst och då kan det bli lite mer tricky att komma in. Men jag ska kolla om den är låst eller öppen. Den är låst. Fan, är det? Yes, den är låst. Eller? Ja, det är ett lås här. Nej, fan. Så då brukar man liksom gå upp på den här och sen gå upp på det här taket. Och då, vad heter det, så kommer man till taket där uppe. Men jag vet inte, hur ska jag komma upp där? Kan man typ klättra? Oh, kanske på de här. Kan man komma upp på den här ställningen? Kan jag komma upp på det taket? Fan. Vet inte om jag går upp på den här blåa. Den känns ju stabil i alla fall. Jag ska testa. Vi byter till T3i. Så kollar vi om det går. Och hitta en annan väg. Det var på gränsen att jag kunde klara det. Den är lite för hög. Liksom en halv meter för hög. Fan. Det här är fan en av de bästa sakerna i industriområdet. Det här är en av de snyggaste sakerna i industriområdet. Det är liksom gammal säger man kran, nej. Vad fan heter det ens? Vad fan heter det? Ja, vilket fall. Den är snygg vilket fall. Kolla, liksom gammal och liksom så lite sliten här. Och ja, man kan få, jag har aldrig tagit, alltså jag ser den här ganska, alltså skit ofta varje gång jag går här inne. Men liksom, jag har aldrig liksom tagit kort på den. Vilket är konstigt. Nu idag, jag tar kort på den. To be at my show, man, it's quite strange how things change. Reveal it like go, still I never be your pupil. Please watch your eyes though. Surround myself by iris to
take your one of a kind home with brand new urban spices who really need a ribo. Contemplate what I used to be until they shoot me here with a juicy and a basketball, because I can't rewind without my tapes getting chewed up. And the old me never caught, but the old me was terrible. The old me was so bow to sensei before you ever you better bow to me, making them safe. That's why I'm good. Kan man göra något här kanske? Right now edible. That tastes good, boy. But why remember what I used to be? Can almost make out a shade when looking translucently. My vision blurry, so no concerns as long as you can see. The time it takes to off the wasted crates and speak fluently. To dumbfounded robots in a lab is where you finding me. Responding Morse code, give you the time of day and binding. Nej, det var tredje stället klart. Eller var det tredje eller fjärde ute fan. Men det var ett bra ställe tycker jag. Fin trappa. Axel ringde, eller jag ringde Axel och frågade om han ville ta en lunch på vårt specialområde eller specialpizzeria här inne i industriområdet. Han sa ja, så nu ska vi ta en lunch med Axel. Nu får vi säga en ny introduction till the vlog. Yes. Säg något cool, tre ord. Jag är cool. Nu ska vi dra till våran egen pizzeria. Jag vet inte varför jag kallar den. Vi har liksom varit där typ så här. Vi var ju där när vi var mindre också. Men liksom, jag vet inte varför jag kallar den att det är våra pizzeria. Den är mysig tycker jag. Det tycker inte Axel. Nej. Det är inträngligt för. Här har vi den. Lilla pizzerian. Tack så mycket. Nu ska vi dra till ett annat industriområde. Det blir mycket industriområden. Vi äter ett industriområde. Vi tar kort i industriområdet. Och nu är ett annat industriområde som är fett nice. Och vi ska ta kort där också. Vi ska ta lite bilder här och kanske komma in, vi vet inte hur. Vi går lite i vattnet. Yes. Det var inte jag. Då borde du kunna filma vad som är. Okej, kolla hur fint det här är. Vi måste köra timelapse, Axel. Timelapse, kolla molnen också. Det är underbart. Förlåt om den här vloggen är lite all over the place liksom. Ibland så, jag brukar på mina vloggar, brukar jag liksom planera lite vad vi ska göra och lite sådär. Och just den här veckan så blev det inte lite riktigt som vanligt, som planerat. Så det blir lite all over the place, men hoppas ni gillar det. Liksom, nu ska vi, det här, du sa att det var medicinställe. Jag tror det är det. Du tror att det är medicinställe? Jag tror någon har, de kanske. Kanske.
Ja, kryddor och mediciner, same shit. Ja, vilket fall. Vi ska dra dit nu och de här, alla de här abandoned ställena där ingen liksom arbetar längre. Om ni skulle vilja ha det, jag lägger en liten, här uppe, där uppe. Lägger en liten sån här vote-grej. Så vota om ni vill ha det i någon framtida vlogg, någon abandoned, att vi utforskar något ställe för... Då kanske vi skulle kunna dra ihop Agaton, han gillar att explora sånt. Och så skulle vi kunna gå in i de ställen och liksom kolla runt, för det skulle vara fett kul. Fy fan vad många trappor det där var! Oh! Jävlar! Nu är vi på toppen av världen! Oh! Timelapse bilarna, check! Och lite foton på axel, check! Ska boka en biljett för SF. Jag tänkte avsluta vloggen här. Tack för att ni har kollat på veckans vlogg. Förlåt som sagt att, att den här vloggen inte blev så planerad som vanligt. Ha det bäst, puss och kram. Det här är good times. Kolla vad fint. Kolla, nu bokar vi en SF-biljett. Hej då Axel, säg. Hej då. Dunka kameran.